Jag heter Kerstin Koivisto och jag representerar Vägvalet här i Borås stad. Jag skulle önska att man, när det är en sån här varm, härlig sommardag, man känner sig alldeles svettig. Man kanske har varit ute och man är lite yngre och spelat boll med sina kompisar eller lekt jage. Och det är flera timmar kvar till pappa och mamma kan komma hem och köra en till någon badplats härifrån Gångaste. För det är bara trafikerade farliga vägar man måste ta sig på annars. Eller du kanske är lite äldre och har legat och solat på studsmattan med dina kompisar. Eller så kanske du är ännu äldre och legat och rensat och känner dig alldeles jordig. Åh, vad gott det skulle vara med ett dopp. Detta är någonting som Gånghästenbor i generationer har längtat efter. Att få ha en badplats nära, lättillgänglig. Vi har flera sjöar här i Gånghästen, men det går inte att komma åt dem. De är inte tillgängliga. Skulle man göra i ordning den här sjön, en sandstrand här ute med Stora Helgasjön, då skulle även Trandaredsborna, Brotorpsborna och kanske till och med Hultaborna kunna cykla hit väldigt lätt och trafiksäkert ut med Kransmossenslingan som passerar här. Jag tycker det skulle vara ett fantastiskt lyft och det är inte speciellt stora summor det rör sig om. Så jag skulle vilja att vi gör våra sjöar mer tillgängliga så att många kan bada och ta sig dit. Och speciellt här i Gångaste då, där det finns flera sjöar som inte är tillgängliga.